fortsätter vi med marknadsföringsrätten och tittar på lite fler detaljer då kring den reglering av marknadsföringslagen som handlar om så kallad aggressiv marknadsföring. Då hamnar vi initialt här på 7 § och andra stycket. Och av det här lagrummet så framgår det att marknadsföring är aggressiv om den innefattar trakasserier, tvång, fysiskt våld, hot eller annat aggressivt påtryckningsmedel. Om man genom fysiskt våld förmår någon att göra på ett visst sätt som man till exempel köpa en viss produkt, skriva på ett avtal, etc. Så rör det sig om aggressiv marknadsföring. Det kan ju också vara ett brott i övrigt att göra så, såklart. Men just när det kommer till marknadsföringsrätten så kan det alltså vara det som kategoriseras som aggressiv marknadsföring. Och då måste vi också se, är den aggressiva marknadsföringen otillbörlig? Ni kommer ihåg det begreppet som jag nämnde tidigare, till exempel 23 § tror jag det var, som reglerar det här att man kan förbjuda någon att fortsätta med en viss typ av marknadsföring om den är otillbörlig. Och då är det så att, ja, ett exempel på det såg vi i förra delen av den här lektionen på så kallad otillbörlig marknadsföring är aggressiv. Och då måste vi alltså se, okej, ett aggressivt beteende, men är det otillbörligt i marknadsföringssyfte? Det vet vi först om vi tittar på om det här man gör, om det här aggressiva beteendet på något sätt i märkbar mån påverkar eller sannolikt påverkar mottagarens förmåga att fatta ett välgrundat beslut. 3 § av 7 §. Då är den otillbörlig, den här aggressiva marknadsföringen. Som sagt var, ett aggressivt beteende kan ju innebära ett brott i sig så. Men när vi tittar på just ur marknadsföringslagens synvinkel så måste det man gör också leda till att man har agerat på ett visst sätt och att det får anses vara troligt att man har i märkbar mån blivit påverkad av det här aggressiva beteendet. Och det har gjort att man har fattat ett beslut som kanske inte har varit så välgrundat. Då kan den här aggressiva metoden, marknadsföringsmetoden, anses vara otillbörlig och alltså till exempel förbjudas framöver då enligt 23 §. Hur vet vi då det här? För jag menar, vem vet om vilka krav man kan ställa på mottagaren av marknadsföring? Hur mycket ska man liksom själv kunna fatta att jag utsätts för något aggressivt och jag ska gå härifrån och jag ska inte bry mig om vad den här personen säger och så vidare. Alltså, det är svårt att säga. Jag som är vuxen och har en liksom ganska bra utbildningsbakgrund och så där, jag kanske ska anses förstå mer än vad jag ska hålla mig borta från och därför också vara mer motståndskraftig mot så kallad aggressiv marknadsföring. Medan man till exempel som barn, innan man har gått i skola och när man fortfarande är ganska godtrogen som barn är, då kan man inte kräva av oss att vi ska ha samma möjlighet att förstå vad som är aggressiv marknadsföring och hålla oss borta ifrån det. Så att vad som är, alltså vad som när man gör en bedömning av huruvida mottagarens förmåga att fatta ett välgrundat beslut eller inte har påverkats av den här aggressiva marknadsföringen. Då måste man titta på vilken kategori av människor är den här personen. Och så tittar man på, okej, generellt i den här kategorin, till exempel barn, så har man svårt för att se, bla bla bla. Man har svårt för att uppfatta, bla bla bla. Och därför så kan man ställa då lite lägre krav på att barnet själv ska, till exempel barn, eller det kan vara andra kategorier också. Så man tittar på målgruppen, så tittar man på något slags snitt av den målgruppen. Vad borde man inse och på vilket sätt har ett snitt av den här målgruppen blivit påverkat utav den här aggressiva marknadsföringen? Så. Om man då kommer fram till att, jo, det här genomsnittet borde ha blivit påverkade att fatta
på ett sätt som gör att man kanske inte kan fatta välgrundat beslut utifrån den här aggressiva metoden, då är den otillbörlig, den aggressiva metoden. Fast ni hänger med, det är lite snårigt så. Men, ja. Sen finns det en så kallad svart lista. Det finns en uppräkning av olika saker som alltid är att anse som otillbörlig. Där vi alltså inte behöver göra någon slags bedömning av det här jag pratade om nyss. Någon slags genomsnitt i en viss kategori av människor. Till exempel, vi behöver inte ens tänka på liksom att det är ett barn och vad ett barn ska förstå och så vidare. Om det som har hänt finns uppräknat i den så kallade svarta listan. Och vad är då den svarta listan? För där hör man lite då när det gäller marknadsföringsrätten. Titta i den svarta listan och se om ditt agerande är okej eller inte. Det kommer från ett EU-direktiv och det är en bilaga till ett EU-direktiv. Det ligger länkat här i mitt presentationsmaterial. Det ligger också länkat i lagen faktiskt. Kring sjunde paragrafen här, tror jag. Vi kan klicka på den så får vi upp och se. Jag ska bara se om den ändå kom hit. Vi går till sjunde paragrafen och ser. Där. Sådan aggressiv marknadsföring som anges i punkterna 24 till 31 i bilaga 1 till direktiv 2005-29 EG är alltid att anses som otillbörlig. Där har vi alltså den här svarta listan. Den var inte klickbar här. Den är klickbar om man väljer att titta på den här lagen via notisen, vet jag. Så det kan man ju göra. Annars är den som sagt klickbar. Den ser ut så här och jättelång titel på den. Så där. Jag vet att vi ska rätt långt ner i den här för att komma till första bilagan. Bilaga 1, här har vi den. Affärsmetoder som under alla omständigheter är otillbörliga. Och det här är då EU-direktiv som sagt var och ska då implementeras av EUs medlemsstater. Här har vi ett gäng sådana här olika saker som är att anse som då otillbörligt på grund av att det är fråga om aggressiv marknadsföring. Det har vi i, ska vi se vilka det var, 24 till 31. Så då måste vi scrolla lite till. Här, aggressiva affärsmetoder och så vidare. Jag har plockat ut några sådana tror jag här i min presentation så vi kör vidare med den. Så får vi se. Ja, här har vi. Till exempel då, ger intryck av att en konsument inte kan lämna platsen innan ett avtal har utarbetats. Man på något sätt försöker liksom säga att du kommer därifrån förrän du har skrivit under det här avtalet eller att du har köpt den här produkten. Då är det alltid att anse som otillbörligt. Då behöver man inte göra någon slags prövning av vem är det som har utsatts för det här. Vad borde den här personen ha? Borde den här personen ha blivit påverkad eller inte? Utan det här är ett sådant exempel där man då alltid, där det alltid anses vara otillbörligt. Så också om det sker genom upprepade besök i konsumentens hem, 25:e punkten. Och genom upprepade kontakter via till exempel telefon eller e-post, 26:e punkten. Eller om det riktar sig till barn i syfte att barnet ska övertala sina föräldrar att köpa viss produkt åt dem, 28:e punkten. Som jag sa innan så har jag intresserat mig lite grann här nu idag för att se lite fler detaljer kring det här med marknadsföring mot barn. Och det är ju som sagt, det finns ju mycket som helst att lära om alla marknadsföring i olika produktkategorier och sådär. Så också mot barn. Så jag kan inte alltid heller så. Men här kan vi se att eftersom det då inte är tillåtet att bedriva aggressiv marknadsföring, för då är den otillbörlig om den påverkar eller är märkbar mån påverkar eller sannolikt påverkar en att göra, fatta välgrundade beslut. Eller om det då är något av de här sakerna som jag räknat upp nu, då är det alltid otillbörligt. Alltså är det alltid otillbörligt att försöka övertala eller försöka få ett barn att övertala sina föräldrar att köpa en viss produkt till exempel. Därmed också då sagt att det är tillåtet med marknadsföring till barn. Det är det. Vi kan
titta lite mer kanske på den alldeles strax, den där med marknadsföring till barn som jag visade innan, den pdf-en. Men det är alltså inte kategoriskt förbjudet att hitta marknadsföring till barn. Men det finns inskränkningar, bland annat då så får man inte försöka, det kallas köpuppmaningar, man får inte ha köpuppmaningar till barn. Och det framgår då av svartlistan i det här EU-direktivet. Man får inte heller oriktigt skapa intryck av att konsumenten har vunnit eller kommer vinna pris genom att göra en viss handling när det inte existerar ett pris. Eller när priset först kan vinnas efter att konsumenten betalar pengar, 31 punkten i det här. Då är det alltså alltid att anse som otillbörlig, aggressiv marknadsföringsmetod. Och då kan man alltså förbjudas från att fortsätta använda den. Till exempel, det finns andra påföljder som vi kommer titta på lite längre fram också. Bra.